Hej allihop, jag tänkte prata om instruktionen för provet imorgon. Vi har kommit överens, var ska du lägga mobilen som jag kan se dataskärmen på er? Det provet kommer bli om tre omgångar. Första omgång genom e-mail från din data som du fick svaret, du öppnar den, det är ungefär 3-4 frågor. Sen ni löser de här 3-4 frågor och genom Zoom jag kan se det. För att Zoom kan man inte ha mer än 40 minuter. Så det är en halvtimme, du löser 3-4 frågor. Då är du klart med provet, du tar bild och sen skickar du smsar du till mig. Sen vi börjar med den andra. Jag ställer du igen Zoom från början. Jag tittar dig på Zoom. Och du går till din e-mail, du öppnar och ser 3-4 frågor till. Du låser en halvtimme och sen du är klart, du tar mobilen, du tar bild och skickar du till mig. Och det blir en tredje omgång, 3-4 frågor till. Då kan vi se exakt samma sak. Du ser bara frågorna på din e-mail. Du ska inte gå på någon annanstans i Google eller söka jobb för att söka frågorna, för att jag ser den hela tiden på din skärm, att du ska inte gå någon annan hemsida. Och sen jag kan se dig på Zoom och då är slutet av tredje omgången, du tar bild igen och skickar du till mig. Så frågorna är, provet imorgon är tre omgångar, varje omgång är 3-4 frågor som du ska lösa det. Sen efteråt, då är det klart. Du har skickat till mig, smsat till mig alla de där frågorna och då jag rättar till provet och om 2-3 dagar jag skickar tillbaka svaret att vad har du fått för betyg. Formelblad, du behöver inte för att varje de här frågorna som jag skickar till dig, det finns formelblad. Du kan bara rulla ner på under dina frågor finns formelblad. Så på formelblad behöver du inte. Men om du har hemma självklart, du kan använda formelblad. Miniräknare måste du ha miniräknare. Du kan inte använda mobil miniräknare för att mobilen Zoom, jag ser hela tiden ditt prov. Du kan inte använda från din mobil miniräknare, men du måste ha miniräknare hemma. Det är bara det som jag skulle förklara och lycka till. Hej!